finns det kors allt för tunga att bära. Blir prövningen stundom för svår, finns det ingen som ser dina tårar och ingen som nöden förstår. Någonstans bland alla skuggorna står Jesus, för att hjälpa dig i nöden är han där. Ser du efter ska du finna att där står han, för att lätta alla bördor som du bär. Hade brustna förhoppningar skugga förvandlat din dag ut i natt, kanske allting dig synes förgäves och trons låga flämtar som att. Någonstans bland alla skuggorna står Jesus, för att hjälpa dig i nöden är han där. Ser du efter ska du finna att där står han, för att lätta alla bördor som du bär. Kanske molnen har kommit för solen, så livet syns mörkt för din del. Är du bitter måhända i hjärtat att drömmen om lycka slog fel? Någonstans bland alla skuggorna står Jesus, för att hjälpa dig i nöden är han där. Ser du efter ska du finna att där står han, för att lätta alla bördor som du bär. För att lätta alla bördor som du bär. Mitt i livet, här är vi igen. Och med mig har jag en man som man kan säga att är mitt i livet. Jan-Olof Granbacka, du verkar ju att ha passerat din ungdom och inte ännu riktigt kommit in i din ålderdom. Du är mitt i livet och ändå står du här och sjunger om Jesus. Och egentligen så är det ju inte så riktigt nytt, för att från att tidigare jag sjungit mest dansmusik så började du för ett antal år sedan i början på 90-talet också sjunga andlig musik. Men varför? Var det en ny bransch? Märkte du att det här skulle ge dig lite mer åhörare, eller varför sjunger du nu andlig musik? Nej, det handlade alls om det inte, utan nej. Jag hade nog ett, det var som ett måste just då för 6 år sedan. Men jag visste inte riktigt vad det var, men jag som säger att jag kom inte riktigt igenom då för 6 år sedan, utan det var först nu för ett, ska vi säga, i vårvintras så blev det blev problem, och när man får svårigheter och stora problem så finns det bara en som man kan vända sig till. Och det märkte du? Det märkte jag då, och det här, jag fick bönesvar och nya dörrar har öppnats så en efter en. Och nu är det så att det du sjunger, när du sjunger att någonstans bland alla skuggorna står Jesus, då menar du det verkligen? Absolut, det är utan vidare att han finns, och han är där i synnerhet om man har svårt och problem, och då är han som det hjälpande i nöden. Tack ska du ha, Jan-Olof. Vi ska lyssna mera på dig och du ska få sjunga om den Gud som du håller på och lär känna. Vi ska också prata lite mer senare, men nu ska du få sjunga om Gud som är ljus. Molnen kan komma för solen, men solen lyser ändå. Även om allting är mörkt om natten, ljusnade dagen. I'm
vet allting om alla. Det kanske skrämmer en del som föredrar att gå kvar i mörkret eller än avslöjas helt. Om vi vill vandra i ljuset kommer vi närmre varann. Det smälter bort allting stilt och fruset. Det gör gemenskapen stark. Gud är ljus, inget mörker finns i honom. Gud är ljus. Gud är ljus. Jan-Olof, nu när du har kommit i tro och vill börja berätta om Jesus, blir man automatiskt predikant när man kommer till tro på Gud? Nej, absolut inte. Och det behövs inte heller. Att jag tycker att min uppgift är just att sjunga de här andliga sångerna och föra ut de här texterna. Det är viktigt för mig. Och du berättade också tidigare att du växer i en bönegrupp och du växer tillsammans med andra kristna och lär dig mer och mer hela tiden. Ja, jag är med i en liten bönegrupp och det är hemskt viktigt för mig. Och det här, just nu det här skedet åtminstone, så det är viktiga personer. Och nu ska du sjunga en sång som jag tycker att där också texten säger väldigt mycket om vad det inte handlar om. För man behöver inte en massa saker utan man får. Ja. Och det är ju det som kristendom ganska långt handlar om. Ja, inte behöver man prestera, man behöver inte prestera något, utan man får vara som man är precis. Det som är så det fina. Och nu ska du få sjunga en kärlekssång. Du
Du har aldrig begärt av mig att jag ska skriva kärlekssånger. Du har aldrig begärt av mig att jag ska måla ditt porträtt. Du har aldrig begärt av mig att jag i ångest, skuld och ånger jämt ska tro det som är riktigt och alltid veta det som är rätt. Får jag hålla din hand? Får jag kalla dig vän? Får jag dela ditt ord och din tro? Får jag komma ibland till din blomstrande äng där ett frö av förlåtelse gror? Jag har aldrig begärt av dig att du för mig ska gå på vatten. Jag har aldrig begärt av dig att du ska göra det till vin. Jag har aldrig begärt av dig att du ska tända sol om natten. Nej, det enda jag har bett dig om är att få tro att jag är din. Får jag hålla din hand? Får jag kalla dig vän? Får jag dela ditt ord och din tro? Får jag komma ibland till din blomstrande äng där ett frö av förlåtelse gror? Får jag hålla din hand? Får jag kalla dig vän? Får jag dela ditt ord och din tro? Får jag komma ibland till din blomstrande äng där ett frö av förlåtelse gror? Du vet väl om att du är värdefull, att du är viktig här och nu, att du är älskad för din egen skull, för ingen annan är som du. Det finns så många som vill tala om att du bör vara si och så, men Gud Fader accepterar dig. Tänk en gång är jag där.
Halleluja, jag högt måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden. Om en stegen blir trötta och tunga, när det uppåt och hemåt ändå. Jag har hört om ett land utan tårar, utan sorg, utan nöd, utan strider, och där ingen av sjukdom mer lider. Och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja, där fröjdas vi alla. Aldrig mer ska jag stapla och falla. Jag är framme, jag hemma hos Gud. Jag har hört om den snövita dräkten och om glansar av gyllene kronor. Jag har hört om den himmel släkten. Och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja, jag fröjdas i anden. Jag kan höra den himmelska sången, och det sliter i jordiska banden. Jag vet, jag ska snart vara där. Men när du berättar lite hur det var att du har kommit till tro på Gud, men att du ändå inte har blivit fullkomlig eller perfekt eller någonting, vad är det du riktigt som har ändrat för dig? Jag har nog på ett sätt har ju ändrat dramatiskt, för att man har satt sitt liv i Guds hand och är han som styr och leder idag. Och så är det att man har fått nya kristna vänner och just den här bönegruppen, att man får vara med i en bönegrupp och vi ber. På vilket sätt har din vardag ändrat när du sa att man får sätta allt i Guds hand? Hur gör du det? Så det är riktigt praktiskt. Man börjar nog dagen alltid med att be en bön, att det ska bli en bra dag. Och man ber för sina vänner och det här och släktingar. Vad har du för förväntningar på Gud? Vad tror du att, när du ber om att Gud ska leda dig, vad tror du att han vill med dig? Han vill ju någonting, att han har ju det här, han vet hur det ska vara, han sätter det på det sättet som han vill att det ska vara, inte som jag kanske vill, men det är han som styr. Och vi hoppas att du ska få mycket möjlighet att sjunga om honom. Tack för att du ville vara med här i Mitt i livet i Pedersöre TV. Och nu ska vi få lyssna till den sista sången som så passande heter Min bönevrå. Jag vet en plats i världens vimmel av frid och vila underbar. Där möter mig en öppen himmel, där får min andes längtan svar. Och sköna plats som Gud mig gav, där faller varje börda av. Dit får med allt till Gud jag gå, och sköna plats min bönevrå. Där får jag kraft att seger vinna, där måste mörkrets härar fly. Den eld som kom min själ att brinna, där tändes åter ständigt ny. Och sköna plats som Gud mig gav, där faller varje börda av. Dit får med allt till Gud jag gå, och sköna plats min bönevrå. När mörka moln min himmel skymmer och ingen kan min nöd för
förstå, då flyr jag dit med allt bekymmer. Där blir min himmel åter blå. Och sköna plats som Gud mig gav, där faller varje börda av. Dit får med allt till Gud jag gå. Och sköna plats min bön evrå. Och helga plats du alltid giver, i nödens stund en öppen port. Och därför ständigt du förbliver, från dag till dag min tillflyktsort. Och sköna plats som Gud mig gav, där faller varje börda. Dit får med allt till Gud jag går. Och sköna plats min